En liten film om multiplikation med parenteser. För att förstå det här behöver vi ta in det här med area-begreppet. Här har vi en rektangel. Och när man räknar ut arean utav den här rektangeln, då tar man ju basen gånger höjden. Vi behöver också ha koll på det här med algebra. Det här är ju variabel x. Om jag nu sätter en 4 framför den här x-et, så betyder ju det samma sak som 4 gånger x. Och skriver jag det här nu, så är det ju samma sak som att jag tar x 4 gånger på det här sättet. Nu ser jag om jag kan få ett litet finger där. Så. Varför behöver jag ha det här, kunskapen om det här med algebran då? Jo, det är för det fungerar på samma sätt. Om det är så att jag ska ta det där och står en 4 framför en parentes, det vill säga x plus 3, så betyder det precis samma sak som där uppe med den algebra-grejen. Det vill säga 4x betyder 4 gånger x och det här betyder 4 gånger x plus 3. Och utskrivet så ser det ut på det här sättet, det vill säga att jag upprepar x plus 3 4 gånger. Och när det står ett plus mellan de här parenteserna, då betyder det att jag kan ta bort de här parenteserna. Och då kan jag se ganska snabbt att det här blir ju 4x plus 12. Om jag nu ska lösa det här så kan jag ju se det på ett annat sätt också. Och då gäller det att ta in det här med area-begreppet och rektangeln. Vi kan se den här 4 som står framför parentesen där. Så. Som höjden i rektangeln. Och x plus 3, den kan jag se som basen i den här rektangeln. Och om jag nu tar och multiplicerar det här, det vill säga den arean som blir där, då kommer jag ju få den basen x gånger den höjden 4. Och då kommer jag ju få x gånger 4. Och den andra lilla arean här kommer ju ha basen 3 och höjden 4, det vill säga 3 gånger 4. Nu är det ju så att när man lite med kunskapen om det här med algebra, så är det ju så att x gånger 4, det skriver man ju helt enkelt som 4x. Och det andra skriver man ju som 12, den andra arean där. Så då kan man ju se att det här blir precis samma sak. 4 gånger parentesen x plus 3. När jag tolkar det som en rektangelsarea, som när jag upprepar x plus 3. Ett annat sätt att göra det på, det är helt enkelt att multiplicera helt enkelt det här heltalet som jag har framför parentesen och multiplicera det med den första termen i det här uttrycket inuti parentesen. Och då kommer det bli 4 gånger x och det kommer bli 4x. Och sen tar jag 4 och multiplicerar med nästa term, det vill säga 4 gånger 3 som då blir 12. Okej. Nu har vi sett tre olika förslag för att lösa den här uppgiften. Men om det nu står ett x framför det där, hur tänker jag då? Och här har jag ett annat uttryck. Det vill säga att jag har x gånger x plus 3a. Det vill säga det som står inom parentesen. Då använder jag utav det här area-hjälpmedlet här uppe. Så jag tänker att x är nu höjden i rektangeln. Och basen kommer att bli x plus 3a. Om man då tittar på det så innebär det då att den första lilla arean här kommer ju bli basen x gånger höjden x. Det vill säga x gånger x. Med hjälp av variabler så skriver man det här på det här sättet. Det vill säga x upphöjt till 2. Man kan också säga x i kvadrat. Den andra arean som bildas där, den kommer att bli basen 3a gånger x. Och då skriver jag det på det här sättet. Och sen så lägger jag ju bara ihop de här två arierna. Så. Och om vi då ska göra på det andra sättet som vi gjorde där uppe, med det andra exemplet, ja men då blir det ju x gånger x som blir x upphöjt till 2 och x gånger 3a som blir 3ax. Vad man ska komma ihåg det är ju det att ordningen som det står här, det är ju först tar man siffran,
Sen jämför man a och x och då tar man dem i bokstavsordning och då tar man a före x:et. Och då får man att det där x gånger parentesen x plus 3a blir x i kvadrat eller x upphöjt till 2 plus 3ax. Okej, för att krångla till ytterligare nu då. Hur gör jag om det är så att man ska multiplicera med två stycken parenteser? Ja, då kan man ju göra på samma sätt. Då kan man ju tänka sig att det där 3 plus y är basen i vår rektangel. Och att det innebär att den här sträckan blir 3 och den här sträckan blir y. Den andra parentesen blir höjden i vår rektangel. Det vill säga att femman hamnar där och plus y där. Och det innebär att vi får 4 stycken små arior där. Och då börjar vi räkna ut helt enkelt vad 3 gånger 5 är. Och 3 gånger 5, det vill säga basen 3 och höjden 5 i den rektangeln blir ju 15. Okej, sen fortsätter vi och så tar vi den första termen i den första parentesen multiplicerat med den andra termen i den andra parentesen, det vill säga 3 gånger y. Och det är ju helt enkelt den lilla arean där. Sen fortsätter jag med den, det vill säga y, som ska multipliceras med 5 och med y. Och då börjar jag först att ta basen y och multiplicerat med höjden 5 i den här arean där uppe. Och då kommer det ju bli, ja nu är jag lite efter det med den där, men det kommer bli 5y. Och sen har jag den sista då, det vill säga y gånger y. Och då kommer den bli den sista lilla arean här. Det vill säga y kvadrat. Nu kan jag ju inte stanna här, för nu måste jag ju förenkla mitt uttryck. Och det är ju så att om vi då har 15, det är ju bara konstanter. Här har vi 3y plus 5y. Ja, men de kan jag ju slå ihop, för det är liksom samma sort. Men här har jag en annan sort, det vill säga y kvadrat. Den får inte räknas ihop med y. Och då kommer det bli att det kommer bli 15. Och sen tar jag 3 plus 5y som blir 8y. Och sen lägger jag till y i kvadrat eller y upphöjt till 2. Det här är ju det som gäller med multiplikation med parenteser. Och framförallt om det är så att vi har variabler i våra parenteser. Jag hoppas att den här filmen kan hjälpa er att fixa det här. Svåra med att multiplicera med parenteser och med variabler. Lycka till!